Hur påverkas jämviktslägena i nedanstående reaktion om man får en temperaturhöjning? Blir det en förskjutning till höger eller till vänster? Och då tittar vi var någonstans vi har energi eller var någonstans vi har värme här, och vi ser att vi har den på högersidan här. Och höjer temperaturen så ökar energin, och då kommer den här sidan då där jag har värme, den kommer att bli större då. Och för att då motverka den här ökningen på högersidan kommer reaktionen att gå till vänster. Alltså vi kommer att få en förskjutning av jämviktsläget till vänster. Så jag skriver här då svar. Det blir en förskjutning av jämviktsläget till vänster.